Hej och välkomna till ett Gotland och ett nytt avsnitt i programserien Såser. Idag ska vi göra bearnaisesås. Och är det så att ni vill hänga med i programserien just såser så prenumerera här nere så missar ni ingenting. Bearnaisesås eller en bea, den går ju under benämningen smörsåser. Så där vi behöver alltså smör. Vi kommer ha äggula, schalottenlök. Och sen kommer det vara en reduktion som vi kallar det. Alltså det är en reduktion på vinäger, vatten, dragon och persiljeskälkar och lite vitpeppar. Sen saltar man upp den bara. Och det vi ska börja med är att sätta reduktionen. Lika delar vitvinsvinäger och lika delar vatten. Och i den reduktionen så kommer det vara kanske 5 stycken vitpepparkorn samt skälkar från persilja och dragon. Och den här dragonen och persiljan kommer vi använda bladen av sen i såsen, så att det är perfekt att använda skälkarna i reduktionen. Tillsammans med persilja och dragonskälkarna i reduktionen så ska vi ha en schalottenlök. Dela ner den bara i mindre bitar så brukar det funka jättebra. Sen bara skicka i. Och under tiden där reducerar så ska vi smälta ner smör. Och i det här fallet så använder jag 3 äggulor och då kan jag ha 400 gram smör ungefär. Då har reduktionen reducerat ner till hälften ungefär och den ska jag sila av. Och för vi vill bara ha själva saften i det här. Så att jag börjar med ungefär hälften så får vi se hur mycket syra som kommer behövas i den här såsen. Och i det här ska vi ha 3 äggulor. Nu är det dags att veva ihop äggen med reduktionen. Och det är det här som jag gjorde fel när jag började göra sås bearnaise. Jag vevade liksom inte och gjorde inte äggen krämiga innan jag adderade i smöret. Och ett knep, jag kör inte i vattenbad, det kan man också göra, men jag tycker det är enklare så här. Att man lägger en lite fuktig trasa och sen på med såtösen uppe på det. Då går liksom värmen från induktionshällen upp i pannan ändå och den står stilla. Det blir enkelt att vispa. På en 9-gradig skala så har jag 3:an på. Och det här gäller ju då att vispa ihop äggen och reduktionen ordentligt så att det blir liksom krämigt. Och det får inte bli äggröra utan det ska vara en krämig, vad ska man säga, luftig sås liksom innan man börjar montera i smöret. Nu tycker jag att jag har fått en schysst krämighet på mina ägg och ska börja montera i smöret. Och då gäller det att vara ganska försiktig här i början så att det inte skär sig av den anledningen att man tippar i för mycket smör. Så att vara lite försiktig här i början. Så, nu börjar jag få ihop den här såsen och att tänka på också är att inte få med själva proteinerna som är i botten av smöret. Så det vita ska du inte ha i, utan det innehåller ganska mycket salt så att du vill gärna kontrollera sältan själv i såsen. Och ju mer smör du har i, ju tjockare kommer såsen att bli. Och tycker du att den blir för tjock så addera i lite vatten eller syra i form av reduktion och blir den för lös och ha i mera smör. Där är själva såsbasen klar och jag ska ha i persilja, dragon, salt och jag brukar faktiskt addera i lite peppar också, jag tycker det är schysst. Så att nu är det viktigt att få den här från värmen och är det mycket värme kvar i såtösen så är det viktigt att röra om också så att det inte liksom sätter sig i botten och blir äggröra i botten, för då är det också kört. Men jag tror det är ganska grönt där. Finhacka, persilja och dragon.
Och här tycker jag det är jäkligt schysst med mycket kryddor. Så mycket örter ska det vara. Här är bara tippa i. Så. Nu ser det väl ut som en bearnaise som alla känner igen nu. Och sen ska det smakas av med salt och peppar. Salt vet jag att det kommer behövas för att det är inget salt i den. Och några drag med pepparkvarnen. Sen kan det vara så att du kanske vill ha lite högre syra i din bearnaisesås. Det där bestämmer du helt själv. Det beror lite på vad du ska äta den till också. Och jag tycker personligen att den här ska absolut ha mer syra. Nu tar jag lite mer av reduktionen här. Så. Och där någonstans har vi en klar bearnaisesås. Svårare än så är det inte. Och jag kan säga att jag har misslyckats flera gånger än vad jag lyckats med den här, tror jag. Det är bara att bita ihop och köra igen. För att det är värt att slå sin egna bearnaisesås till en oxfilé eller en köttbit. Ja, och skulle det vara så att det går åt fanders eller det skiter sig att den skär sig, så finns ju tricks att rädda den. Och det ska vi prova nu. Så att jag kommer skära den här. Så att jag drar på lite för varmt här. Om det blir det för varmt så kommer den skära sig. Så enkelt är det. Och det är därför du inte kan liksom, till exempel värma upp en bearnaisesås. Det är helt omöjligt. Ska vi se här om det liksom... Vi får det att skära sig. Så nu skar den sig helt och hållet. Och då blir den liksom helt blaskig bara. Och det här är ju inte alls så trevligt att äta. Det är bara vatten helt plötsligt. Då kokar jag upp lite vatten. Sen ska vi försöka montera i det här i vattnet under konstant omrörning, så får vi se om det här går ihop sig. Nu ser vi att den går ihop ganska fint här till en bearnaisesås igen. Kolla. Så även fast du skär din sås så är festen inte över, för att det går att rädda helt enkelt. Så det fick ni en tips på om ni råkar skära såsen. Gör den här såsen, för den är jättegod och den är superenkel när man väl har lärt sig göra den. Och det blir mycket godare att göra den själv, går väldigt snabbt också. Så att hem och slå din egen bearnaise.